familjerna? Pucken nere hos Stolz, Stolz upp till Lundvall, Sörra Pelle, Lundvall, Lundvall, Sörra Pelle. Och där är Uffe Sterne, Sterne missar, han sköter ungefär en meter utanför. Bra tryckare nere från backen, Vasiljev ändå ett skottet tar på en svensk. Ut till, vem är det där? Det är ju faktiskt Alexander. Och där är Almeto, med pucken till Stolz. Stolz, en isare, fick du med den? Hela banan. Då börjar vi. Du får en straff, vi kan säga. Jag har redan sagt hans namn. Vem myntade uttrycket? Bättre än isare på mål? Du ska inte stänga av kameran. Du ska inte stänga av kameran när jag är Stolz. Stolz! Vem myntade uttrycket? Har du fått en straff? Bättre än stänka reflexen än isare på mål? Du får tre namn. Du är beredd att höra frågan. Bättre än stänkare än isare på mål. Vad är det? Rickard Frasse Fransén, Gnaget. Kenneth Kenholt. Eller var det Per Ljus när han spelade i Mora? Ja, vi ser fast. Nej. Då får du bara en straff. Rätt svar. Bättre än stänkare i Plexi än isare på mål. Kenneth Kenholt. Det visste ni. Ja, är ni djurgårdare eller? Nej. Var ni med när ni gick åt helvete mot Malmö? Okej, okay, han står med arslet vänd utåt. Okej. Okay. Vänta. Straffen? Du får inte vända bakåt. Du får framåt. Ja, jag fattar på det här. What did you drink? Not yet. Privet. Hej på ryska. Okej, vi kör. Privet. Åh! Vilken rädda matchen lever. Nu, på med kamerorna. Vi spelar för media, inte för oss själva. Fattar du? För att vi uppmärksammade. För att bli kända! Har du med den? Nu tar jag ditt namn sen, fattar du? Du fattar Lady Gaga, hur många visar. Du fattar hur stort det kan bli. Allt kan bli stort. Man börjar någonstans och sen går man vidare. Titta nu på Wikegård Hockey. In på mål, gubbar! Ingen spel bakom kassan. Daniel, Henrik, Daniel. Vem är där då? Det är Weinhandel! Mattias, 10% i syn. Ska du göra det, Weinhandel? Du kan! Du vill, du kan! Weinhandel! Mattias! Ja! Fatta att Mattias har syn så. Mattias. Nej, det var 3-4. Nedsläppet har gått. Pucken där uppe till... Bra jobbat, du är irriterad! Ryssan vill. Det är viljan som betyder. Daniel och Henrik. Vem kommer där? Han kom nerifrån. Vem var det? Jag tror att jag har... Anton! Strålman, ja! Och Viktor... Hedman. Nu börjar vi. Förankrat oss. De svenska backarna. Är ni med i media? Strålman! Nu jävlar i mig ska ni ha det här. Det kan bli hur stort som helst i Ryssland. Fattar ni det här? Fattar ni hur stort det här kan bli? 150 miljoner i Ryssland. 4-4, det är time out. Reklam! Reklam, Båstadgruppen! Reklam! Vad är Båstadgruppen? De är inte här. Reklam! Det är så illa hårda att ta. Och givetvis kompositetta. Mjukt spicklapp ut, förstärkt nos. Tara, det är bättre om man filmar det här. Tara. Finns i en yrkesbutik nära dig. Jag kan hålla i. Och var ska jag hålla, Tara? Om ni bara håller den runda. Från sidan. Han kommer alla vinklar. Man kan alla möjliga vinklar. Variation. Various positions to speak like Leonard Cohen. Så om ni inte redan har den här fina skon, så passa på och köp den idag. Jag är övertänning. Vad med den sälja? Vi försvinner. Det är intressant. Kan du skicka det till mig? Hur är det jobbigt? Jag håller på att skicka kallar. Jag håller på att skicka kallar.
på med... Jag har gjort låtarna på slutet där. Jag lovar att de tittar på det här Ryssland. De är helt galna. Helt galna. Marknadsföring. Är det han då? Skickar du på mejlen? Ja, det är klart. Inga besvär. Det är ditt livs första hockeymatch. Jävla hockeymatch. Koran och jävla en lång match var det. Ja. Titta på Chris. Är reklamen över nu eller? Han skriver att du gör. Gmail.com. Gmail.com. Ingen punkt mellan Goran och Aldi. Alltså det här är, de här tre målen du fick med. Du vet, sitta klippbollar på fan. Ta med sig det här. Det är det första målet. Det är det första jag har. Alltså det är filmat. Det är 4-4. Det här är ingen enda. Men vi måste skriva upp ditt namn. Om Jörgen fick det här. Så är det mot dig, Krus, i gråden. Går han här mot Krus. Tror det eller ej, men jag är en legend för det här. Förstår ni hur stort det här är? Just det, vad jobbar du på? Örebro bostäder. Farsan jobbar på Bredstorp. Ja, han gjorde det. Ja. Vi tänker på skogarna där borta. Tivedsskogen. Den mörka Tivedsskogen. Sätt den nu, Magnus. Nej, jag har det pang. Jag får tona puck. Sluta löjla den nu. Okej. Är du beredd på juniorfinten? Det var du inte. Har du med den? Du ska få något pris. Så är det att jag gillar att den... Ja, nu ska det... Nu ska det snackas. Flamingo-kvintetten! Är det det? Ja.